kommer. Ända tills han kommer. Om jag aldrig kommer då blir det här lång video. Ända tills han kommer. Vi filmar den där jäkeln som kommer hit. Hej Emil. Just det. Vad är Kalle och David? Det är där Losses bil. Han har Volvo. Han där Volvo. Kanske. Fan, han kom där. Jag vet, men det var från skolbussen. Får vi se ditt kassa? Mm. Det kommer att köra så här mycket bakköp. Ja. Ha? Den här får heta väntan på Chappel. Skål. Mm. Det är starten på säsong 3. Det finns säkert för mig. Är det han? Nej. Men kolla vilken snö. Klass 1 snövarning var det igår. På SM-handel. Aj, aj, aj. Söboll. Christians mobil. Nej! Jo. Så nu så... Varför är det engelska? Varför inte fysik jag ska göra? Svenska då? Vänta på Chappel. Sen bara, nu kommer han. De snackar om kniv. Hör salam. Skolan. Ja. Salam. Jag gör headshots. Kom igen, headshots. Rätt på salam, kom igen. Hej. Nej. Jag får nog klippa lite för den här videon var för lång. Hur lång är den? 3-4 minuter snart. Alltså när man lägger till alla saker. Mysigt.